Alla släpper låtar idag. Mm. Jag blir typ stressad. Vem? Oh my god. Mm. Haft sjukaste jävla dröm i mitt liv. Jag drömde vilka var det. Jag vet inte. Det var väl tre. Alltså varför måste alla gråta? Jag kollar på allt i morgon. Jag sa varför måste, nej det säger inte alls. Jag sa fan alla släpper låtar idag. Fan alla släpper låtar idag. Jaha. Så jag blev typ stressad och så kom jag på vad jag drömde i natt. Jaha. Jag drömde att vi tre träffade på Norlund och KQV. För de släpper album i natt. Jaha. Och då så jag bara, ska jag säga till hela det att jag är taggad på deras album? Och du bara, ah. Så jag bara, så taggad på deras album i natt typ. Och de bara, oh my god, bästa lit. Mm. Och så tog de med oss in i en källare. In i en källare? Ja. Varför? För då skulle du visa.
fixa så här bakgrunden till en jävla låt typ. Eller nej, det var typ så här, eller det var typ det de skulle göra. Så tog typ så här, jag tror det var Kim, så han tog upp en bok typ. Och så var det jag går nu. Så var det en bild på typ så här 6 personer. Och 3 av dem hette Ida, Frida och Filippa. Oj. Ja. Och att han hade bara åh wow, det är rätt. Det är en rolig kompromissmusikvideo. Oh my god, min hjärna. Den arbetar väldigt hårt på natten.